Ja, hallå, välkommen ska ni vara till en ny video här på min kanal. Jag tänkte köra lite country streak, lite så här oplanerat. Men jag märkte att min uppkoppling är lite som den är skitdålig som vanligt. Så att jag tänkte att vi skulle köra no move, så behöver vi inte ladda in lika mycket bilder. Då kan man alltså inte, man kan inte åka runt på Street View, man har liksom bara en vy du kan panorera runt och liksom zooma och så, men du kan liksom inte åka ja, någonstans. Så att det kanske blir omöjligt, men jag tänker så att du slipper för att det laddar så himla mycket. Det här kanske blir helt omöjligt, men vi ger det väl en chans tycker jag, så sätter vi igång. Ja, det var ju precis som jag trodde. Det här var ju inte det lättaste. Men vad tror vi? Jag tycker det känns lite typ brittiskt, gör det inte? De här husen. Eller typ. Så det är jättesvårt att säga. Har vi någonting? Har vi några skyltar eller någonting? Det kan ju också vara. Men jag undrar. Det känns lite tyskt också, gör det inte? Nej, jag tror inte det är brittiskt. Kanske typ. Alltså jag skulle gissa på typ Tyskland eller Österrike eller något. Nej, inte Österrike, det är för platt. Men frågan är. Vi är ju ute på landet så att jag tror nog. Det finns inte så mycket Street View i Tyskland så att jag tror inte vi är där. Det brukar bara finnas typ in i större städer. Eller, alltså det är ju jättesvårt. Det är ju bara gräs och de här husen. Men kan vi på något vis. Vi kan inte se bilen. Inte vi kunde utläsa vilken sida av vägen vi kör på. Ser vi några bilar eller någonting? Den här står ju parkerad tror jag. Det är ingen i den. Jag ska kika lite närmare. Nej, det verkar inte vara någon i den. Så det är en parkerad bil. Men då kör vi nog på höger sida. För den står också där. Då är det inte Storbritannien eller Irland. Då måste det vara typ. Ja, det här är svårt. Vi måste ju kolla mer noga på husen. Finns det flaggor? Finns det någonting att gå på? Nej, det är fan inte mycket. Alltså det är. Men där ser du, där är det en flagga eller bara någon vimpel av något slag. Jag vet inte vad det är. Det kanske är lite rött på den, jag är inte säker. Men i så fall. Rött, har vi några röda flaggor? Det är väl typ. Schweiz, Österrike. Men det känns alldeles för platt. Finns det någon platta, typ slätt? Det är det i Österrike, det gör det kanske inte. Ah, dåligt med det. Var kan vi vara då? Eller ska vi bara köra på. Vi kör fan på Tyskland. Vi chansar det säkert fel. Frankrike. Var inte alls vad jag trodde. Det här var ju stort sett omöjligt, men vi kör en gång till. På no move. För nu var det så att själva kartan, alltså man letar liksom positionen här ville ju knappt ladda som det skulle. Nu ser det ju lite varmare ut. Vad har vi för någonting? Har vi någon text? Det där är ju Pacific Tech, det står på engelska. Då är ju verkligen frågan. Alltså, första anblick tänker jag typ Filippinerna eller något. Med tanke på att det var engelska, men. Ja, det är väl inte. Jag har inte så mycket annat att gå på. Det är ju. Det skulle kunna vara Indonesien, men där pratar de ju inte engelska, så att nej. Tror inte det, ja. Och nu ser det ut som att vi kör på vänster, tror jag. Med tanke på att man ser här att det är lite avkuttat där, så att. Men då kommer ju inte jag ihåg. Kör de på vänster sida på i Filippinerna, det vet inte jag. Men jag har inte så mycket annat att gå på. Jag kör på det. Tänk om det skulle vara så. Vi provar. Nej, Singapore. Trodde jag inte. Såg ju alldeles för lantligt ut. Men kom igen, jag vill ju sätta en i alla fall. Vi måste klara en i alla fall. Men det här. Men det här känns ju görbart. Vi är ju typ i. Kan det vara typ Bangladesh eller något?
De här bokstäverna säger ju inte mig. Jag tror inte att. Det är ju inte thailändska det här, det kan ju inte vara. För det ser liksom. Eller hur ser thailändska ut? Ser ut lite. Eller kanske. Nej, nej, jag tror inte det. Alltså jag tror mer typ Bangladesh eller Indien, för det, man ser liksom det här ser ju ut som samma som det där. Men vi måste ju kolla om det finns någonting, några flaggor eller någon webbadress eller någonting. Det ser dåligt ut med det. Men det känns lite Indien också, gör inte det? Om man kollar liksom på arkitektur och på folket, ja i och för sig det är väl kanske svårt att se på folket om de är. Det där Jaliro. Nej, Jaliko hotell står det. Tänkte på den där lilla där. Men då är ju frågan. Jag tror inte att det är Indien. Det brukar inte vara det. Nej, vi kör på Bangladesh. Ja, det var det. Tamme tusan. Ja, för det är just det att de har ju liksom inte. I Indien har de ju inte riktigt street view liksom överallt. Det är typ in i städer, typ på universitet och sånt. Men Bangladesh har ju street view i hela landet så vitt jag vet. Men vi kör nästa. Se hur många vi kan få. Nu ser det ju svenskt ut. Det ser ju väldigt svenskt ut. Så här ser ju alla smålandsvägar ut i skogen ser ut så här. Men problemet är att det kan ju vara Finland också. Eller Estland kan det vara. Kan vara Litauen också. För vi har liksom ingen väg. Ja, vi har höger sida kör de på i alla fall, men det gör vi ju alla länder som jag rabblar upp, men då är ju frågan, det här är ju bara att gissa, det finns ju ingenting. Men då är det frågan om att gambla. Ska jag gambla och ta. Ska jag ta Sverige som min första tjänst eller ska jag ta. Eller ska jag ta Finland? Vi tar Finland tar vi. Nej, Estland. Ja, det var ändå med rabbla upp i alla fall. Men vi klarar en i alla fall, det är alltid något. Men då. Jag måste köra en till. Jag tänkte, vi kör en kvart något och ser hur mycket jag kan få. Mitt rekord är ett, än så länge. Här är ju också inte mycket att gå på. Förutom att vi verkar inte vara i Europa, för det är ingen blå grej där. Det ser inte ut så i alla fall. Så vi är inte i Europa. Vart kan vi vara då någonstans? Det känns ju väldigt. Kan det vara typ, inte Ryssland, men jag tycker vägen är alldeles. Det här är ju någon liten väg, den är alldeles för välunderhållen för att vara Ryssland tycker jag. Men, alltså min första tanke är ju typ, kanske, är inte Litauen, det är fel träd, det ser väldigt torrt ut. Jag tänkte på Litauen först, men jag är osäker på det. För just det här, att det inte är något blått där. Men ifrån kan ju vara typ i Sydamerika någonstans. Ja. Argentina kanske? Nej, Polen. Det trodde jag inte. Ja, vi kör igen. Det här kommer nog inte bli en återkommande grej som jag kommer fortsätta med, för att det här var ju för svårt. För det är samma sak. Ja, nu är det en katt som vill ha. Vad är det med dig? Ska du. Förlåt, jag har en katt som vill ha min uppmärksamhet tydligen. Han tycker inte om att prata med andra så då kommer han och stör. Men vad tror du om det här? Det ser ju ut som den förra typ. Fast samma sak, det är det här. Det kan ju vara. Det här känns ju som Sverige. Ja, det gör det. Jag tror vi provade det. Det är säkert fel. Estland igen. Jaha.
Men det är liksom, jag hamnar ju mitt ute i ingenstans. Det är liksom, ja, men det är samma sak här. Jag kan ju liksom inte få ut någonting av det. Det finns ju liksom ingenting att inhämta liksom. Nu har vi katten här som är stör mig. Men ja, det är samma sak här. Det här säger mig ingenting. Mer att vi har höger sida. Det där är ju någon stor typ truckomslag. Ska vi köra på USA bara på den och att vi kör på höger? Nej, det är inte höger. Det är vänster sida. Ja, vart är vi då? Nya Zeeland kanske? Bara vild gissning. Sydafrika. Fan. Alltså, det här går inte bra, men skammen som ger sig. Jag skulle vilja slå ett, kunna klara två i rad, fast vi inte bara har ett som rekord. Det är ju... Ja, det här... Nu fick vi något som ser väldigt brittiskt ut. Väldigt brittiskt. Men alltså, problemet är ju också... Irland finns ju också. Det kan det ju också vara. Station Road, det är ju någon av dem, men frågan är ju vilken. Jag vet inte. Irland, de pratar ju sitt eget språk, men jag vet inte om de brukar ha typ vägskyltar på sitt eget språk också. Det vet inte jag, men vid första anblick skulle jag ändå säga att det är Storbritannien. Det känns så. Vi kör på det, men problemet är att det kan ju också vara typ norra Frankrike. Det ser ju väldigt likt ut liksom här i kring. Jag har sett förut på GeoGuessr så att det ser. Ja, men vi kör på. Ja, det var rätt. Kom igen, kan jag få en bra runda till som inte är mitt ute i ingenstans? Ja, vi har lite mer att gå på tror jag. Här har vi ju någon form av skylt som är oerhört pixlig. För nu känner jag, nu får jag typ vibba från Spanien typ. Eller... kanske. Jag tänkte vara väldigt rutt det där, men... Det är återigen samma sak här. Inte mycket att gå på. Det ser varmt ut i alla fall. Solen är i söder typ, så att vi är typ i... Sen förstått när andra spelare, om solen står i söder så är man norra halvklotet. Så det skulle ju absolut kunna vara Spanien. Det där kan ju inte jag läsa. Någonting... Levi... Någonting. Kan inte riktigt se. Fuck it, vi kör Spanien. Rumänien trodde jag inte. Ja, i och för sig, vi var mitt i land också. Det kändes så himla varmt och torrt liksom. Ja. Som sagt, det här blir inget återkommande för att... Det här var ju knappt roligt. Det är liksom... Jag kommer ju ingen vart. För jag har snart kört en kvart från ett. Ja, men vet du vad jag säger nu? Vi kör sista nu. Går inget bra nu så... Ja, men vad är det här? Nej, det här går inte med på. Det här går inte med på. Vi provar igen. På No Move, No Time Limit. Ja, precis. För man vill ju ändå, såna här runder, ja, men det här kan jag ju ändå klara när man är liksom, när det finns någon form av skylt att läsa på. Vad står det? Punkt CL? Är det Chile? Kan det vara det? Ser det ut så här i Sydamerika? Ja, det gör det ju typ. Det skulle jag nog säga ändå. Ja, men om vi har punkt CL, det måste ju vara det. Vad ska det annars vara? Vi köper det. Chile. Yes, det var det. Kom igen, kan vi få en bra runda till direkt efter? Snälla. Det ser helt okej ut faktiskt. Vi kanske till och med kan... Det där gick inte att läsa. Men det här är ju också... Jag känner lite typ Östeuropa typ. Skulle jag nog kunna köpa, men frågan är ju vilket land då vi har fabriker har vi? Det har vi ju inte överallt annars. Och de kör på
höger sida ser ut som. Tänk om jag kunde läsa det där. Nej, det är ju, det går inte att läsa. Den där är vi inte hjälpt av. Eller varenda gång jag tänkt typ, varenda gång jag tänkt Östeuropa så har det varit Estland, men det jag är lite fundersam på är de här bergen. Det ser ganska bergigt ut här. Så att jag tror nog. För det är väl inte så bergigt i Estland, det är väl mest platt där inte. Jo, det ser väldigt platt ut. Så att, nej, jag tror inte vi är där. Det skulle kunna vara någon av de här, typ Jugoslavien-länderna här kring. Men då är ju frågan vilken? Vilken av dem? För det ser ju ändå, om man kollar på vägar som det ser ändå ganska fint ut, alltså, eller fint, men det ser underhållet ut. Så det är lite farm här och grejer. Lite odlingar av något slag. Men kan det vara, nej, vi kör på, vi tar Serbien. Serbien blir det. Slovenien. Ja, men jag tror vi nöjer oss där. Det verkar inte bli mycket mer av det här just. Jag fick en. Mitt rekord är på en, så att där kommer jag nog inte göra något mer. Men det var kul att prova i alla fall och se hur det här var om det. Men nu vet jag att det där var på tok för svårt. Eller det går säkert om man skulle göra, om man skulle använda lite andra kartor när det finns mer ledtrådar, typ. Vad heter den? En Urban World heter den. Så heter den så? Jag tror det finns en karta som heter. Ja, precis. Då är det typ in i städer. Så skulle man köra Country Streak på den här så skulle det gå lättare, tror jag. För då får man inte någonting att gå på. Vi kan göra som sista grej, bara prova känna på hur ser sånt här game ut. Vi ska ta No Move här. Då får man liksom göra eget, att man gissar vart man är. Men för jag menar, här får du ju ändå någonting att gå på. Ja, det jag tror jag ändå. Jag ska inte spela det här nu, men jag ville kolla om det var ett alternativ, och det är det absolut. Det kanske jag gör i en kommande video, men tills vidare så får ni ha det så bra, så hörs vi helt enkelt i nästa video.